Snackistan, snackistan. Ah, här. Oj! Vi ska till Snackistan. Viktor, kom igen! Vi ska till Snackistan! Woho! Josefin! Från skaparna av Viktor och Josefin kommer nu en spännande resa. Är det Snackistan, ditt hemland? Snackistan, Josefin. Du ska få se, det är fest hela tiden. Med musik överallt. Wow. In i musikens värld. Och det här, det är Snackistans motto. Så är det bara. Musikpolisen! Du spelar förbjudna toner. Det hämnar man i finkan för, min vän. Vad är hela friden snackar då? Jagar ni fortfarande efter toner? Min fasol, ta fast honom! Från och med nu är endast en ton tillåten. Men det är ju absurt. Ja, så är det bara. Toto! Skugga honom. Han kanske kan leda oss till min fasol. Men han är ju din son. Han är musiker! Mifasol efterlyst för musikaliskt motstånd. Lösenord. Det vet jag inget om. Det är inte rätt. Vi kan inte bara sticka. Det musikaliska motståndet behöver oss, Viktor. Bara deras vänskap kan befria musiken. Josefin! Viktor och Josefin. Resan till Snackistan. Den som letar efter tonerna hittar melodin. Kommer på bio.